Nummer två, diagnos, matte två. Jessica som är säljare har en månadslön som består av en fast del på 12 000 kronor och en provision på 2% av försäljningssumman. Vi skulle beskriva den. Vi ska titta om vi kan hitta en penna. Här, nu kommer pennan. Vi skulle beskriva den med en formell, säger jag. Beskriva en formell Jessicas månadslön i kronor en månad då hon säljer för x kronor. Ska titta på det. Så i fast inkomst 12 000 plus om man säljer så mycket så får man 2% av det. Så B. En månad var Jessicas lön 18 400 kronor. Vilken var försäljningssumman denna månad? Vi vill sätta in den här lönen. Alltså Y är lönen. Så har vi 18 400. Är lika med 12 000. Plus 0,02x. Och minus 12 000 där. Oj, vad händer med min penna? Och minus 12 000 där också. Så. Då har vi 6 400. Är lika med 0,02x. Dividera med 0,02. Det är en ekvationslösning, så 0,2. Det är hundradel, så kan vi omvandla den så att det blir gånger 100 där. Och gånger 100 där också. Så har vi 64 000 eller 640 000. Dividerat med 2 är lika med x. Så har vi 640 000. Och då har vi 320 000 är lika med x. Så han fick sälja 320 000.